Ja, så här sitter du nu då. Ja. Sist gång hade du tre ansikter. Hur många har du idag? Tre ögon. Ja. Åtta har jag idag. Åtta. Så fin ring du har i näsan. Visst är det? Det är ditt. Det är man fantastiskt. Ska du hänga någon i den? Nej, det är för köpple. Så tjejer kan hålla reda på mig. Ah, kopplen. Ja. Är det, ja, tjejer. Hur många tjejer har du egentligen? Så... Ja, han står där. Är det tjejer det? Ja. Ja, hej på dig. Ja, det var typ. Ja, jag förstår. Ja. Vad ska du göra idag då? Ja, idag ska jag... Nu ska jag ut och röka. Röka? Ja. Inte hals väl? Nej. Röka tobak? Det gör jag hemma. Ja. Vad tror du om Avika sändaren? Blir det, ska du bosätta resten av livet? Eller? Nej, för helvete. Vad ska du hända med nu? Bort härifrån. Vad händer? Jobbar du med någonting? Nej, någonstans ska jag i alla fall. Torstå kanske? Ja. Ja. Du kan vara dövvakt i Oslo med ring i näsan. Jag menar allvar, ja. Mm. Dövvakt, alltså, hur lång är du? 1,92 tror jag. Vänta upp så att du ser. Ska du se om du kan vara döv? Visst fan du kan vara dövvakt, visst fan är du väl. Du kan få ha jobb på Skottband, tänker jag. Ja. Mitt på Karl Johan. Mm. See you hills for some. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Fan, jag är 24. Va? 24. Perfekt, du får jobb med en gång du. Ja. Skottband i Oslo, varsågod, tack.